stora talang. Vad är det som gör att du kan vinna talang med att göra det här? Att jag är jag och jag inte är som någon annan. Jag vill att det här ska vara så bra nu. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Jätteduktig. Har du eget material också? Jag försöker skriva, men jag är ganska kräsen av mig. Så att... Det ska man vara i och för sig. Jo, så att jag håller för mig själv först och sen så kommer det kanske efter något år eller så. Ja, det är bra. Du sjunger ju fantastiskt, Emma, och jag inser också att jag ska inte berömma ett pianospel eftersom pianospelet är där för att ackompanjera din sång. Det märks tydligt. Men också att vi är här. Jag saknar, du är så inlevd i det du gör. Jag saknar kontakten med publiken och med oss. Jag tycker att vi är starkt. Ja. Ja, ja, ja. Det här är ju skitsvårt. För att jag... Ja, men vet du, det är inte svårt. Hon är jätteduktig. Faktiskt. Det är inte så svårt. Vad säger publiken? Ja, alltså Emma... Det är på håret, för jag vill verkligen vara med dig nästa gång i så fall. Men om vänta du kan lova bara, det, säger jag då. Då får du ett ja från mig också. Säg ja! Välkommen till slutedition! Spontan känsla i kroppen. Yes, nu tar vi revansch på Henke. Kanske kan vi till och med få till en liten tjoho! Så ja, grattis! Tack så mycket! Tack för att du kom, vi ses snart igen. Tack. Ja, nu när det går så bra så tycker jag att vi kör på.